Jaha, Marcus Jonasén utsågs till matchens ledare i Örebro. Ska du säga någonting om din egen insats idag? Försökte väl spela det på det sättet som jag är bra på och ge energi till laget. Och tycker väl att hela vår femma eller kedja då, fick press. Ja, i stort sett hela tiden tycker jag vi fick. Vi har inte många byten i egen zon, så att vi tyckte vi jobbade på bra alla tre där och försökte ge energi. Okej, vad skulle du vilja säga i övrigt om matchen? Hur tyckte du den var? Ja, vad ska man säga? Vi har ju lägena för att vinna tycker jag, men sätter ju inte dit dem riktigt och sen kanske bjuder på för mycket powerplay åt Malmö, att de får för mycket powerplay då. Men annars tycker jag att som sagt, hade vi suttit dit puckarna och sen varit lite mer på tå hela laget här i första perioden, så hade vi nog kunnat stanna ut. Om man tittar nu lite grann över säsongen, det var 9:e eller 10:e matchen, vilket det var. Om man sammanfattar lite det som har hänt hittills, vad skulle du vilja säga då? Nej, jag tycker vi har visat upp att vi är ett starkt lag och kan slå alla. Och har haft en förmåga att vända, som i sista perioden, 2-1 underlägen, att när vi ligger under, att hitta en väg att vinna då. Och tycker väl att vi ger oss själva en chans att leda idag ändå, med det spelet vi har. Och så att, för att det är 2:an när det är slut, då har vi bud på 3:an också. Så att, tycker vi har gjort en absolut bra de första 9 matcherna här. Vad är nycklarna till framgång för er del, tycker du? Ja, vi har... alla jobbar hårt och så har vi en riktigt bra spetskompetens, tycker jag. Mm. En bra målvakt, tycker jag. Ja, det är en spetskompetens. Ja, det är verkligen. Så att det är såklart att det ger oss en trygghet i försvarsspelet. Och de kan få skjuta mycket skott, men samtidigt låter vi dem ta skotten från de lägena där vi vet att han tar dem. Ja. Det har varit rätt många matcher jag tänkt på det. Att de har fått ta skott utifrån hörnen och sådär. Så det är klart att det är en fördel för er när ni kan hålla så. Ja, absolut. Alltså, då kan ju backarna och även vi koncentrera oss på att blir det tur så ska inte någon få ta den. Utan då, vi vet att han tar första pucken och sen är det vårt jobb resten. Precis. Vad ska vi ta framöver här nu då? Det är väl en rad tuffa matcher som kommer upp här mot bra lag. Så att det är bara att försöka jobba på så... Då tror jag att det ska bli bra. Okej, vi säger tack så mycket och önskar lycka till. Tack så mycket.